Åh. Nej. Åh, helvete. Okej, nu är det helvete. Åh, fan. Åh. Här. Åh. Åh. Vem fan är inne på dass? Ja, det är bara jag. Vad fan gör du där inne? Jag måste tänderna bara. Jag ska bara åtta tungan. Du får 5 sekunder på dig att ta dig ut därifrån. Jag ska bara åtta ta tungan. Nej. Min skapare. Fy fan gubbar, det är sant som de säger, man jobbar bra under press. Åh du.